그래. Ja, välkommen Per till BK Vismarå. Vi har nog tagit fram din tröja och det blev nummer 64. Det passar alldeles utmärkt för att imorgon den 9 juni fyller jag 64 år. Och 64 år innebär att jag är Europas äldsta licensierade fotbollsspelare i ett seriesystem. Och det tycker jag är kul faktiskt. Tack så. Välkommen.